Tjena allihopa! Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Drömhuset. Och i det här avsnittet så hoppas vi att hela köket här inne är färdigt. Och det kommer också komma en liten extra grej i det här avsnittet, nämligen en skiss över hur planlösningen ser ut på vårt hus. Det är folk som undrar och jag förstår att det kan vara svårt att hänga med på alla rum när man liksom sitter och tittar på det online. Så att jag kommer försöka skissa lite hur det ser ut, hur det har sett ut och hur vi vill att det ska se ut en gång i tiden. Så det kommer också det här avsnittet. Men första vi ska göra är att fixa en grej här inne i köket. För om ni ser här, när man tittar på vårt kök utifrån och in så ser det inte lika vackert ut som det gör inifrån och ut. Och det beror ju på att fönstret är djupare än diskbänken. Så att här på insidan så ser man liksom baksidan av stommen och allting. Där har vi liksom våran fina kran och så vidare. Och man ser det där hela tiden. Och det är ju inte så snyggt. Men för att lösa det så har vi fixat en sån här. En täcksida som vi har målat vit. Som jag tänkte att om man sätter den där så borde man få till det där. Så vi börjar där. Mer i det här avsnittet kommer vi sätta luckor, vi kommer sätta lådfronter, knoppar och sockel. Och när allting det är gjort så borde det vara klart för att inreda, sätta lampor och allt sånt där. Så vi får väl se hur långt vi hinner, men ambitionen är att köket ska bli färdigt det här avsnittet. Sen får vi se om vi kan hålla det eller om det blir ytterligare kanske ett avsnitt med det färdiga resultatet i. Ja, häng med! Börjar äntligen likna någonting här i köket, och för att vi har ju en strykning kvar så har vi valt att sätta små tejpbitar här. För annars visar det sig att det är totalt omöjligt att öppna de här luckorna nu när vi har gjort den här liksom, inbyggningen till. Så att en liten tejpbit här får hjälpa oss så länge. Snart är allt på plats, sista strykningen, och då ska ni få se hur det blir. Okej, så de här luckorna är på plats och några av lådfronterna. Här kommer jag med en ny lucka som ni ser så inte målat än. Och det är för att i vanlig ordning ska vi göra special. Vi ville inte sänka överskåpen mer för det blev så trångt ner mot bänken. Vi kan inte sätta upp dem mer för att vi ville ha den här taklisten som går runt hela. Och vi kunde inte välja något annat skåp som hade luckor som var mindre om vi inte ville ha 20 cm mindre, vilket vi inte tyckte var bra. Så att nu så ska vi försöka få till en speciallösning när allting redan är på plats, allting är gjort, så det måste lyckas. Och det är att vi ska få bort 5 cm på den här luckan på något sätt för att få den att gå in i hålet. Så min idé är
att kapa här. Ta ut, försöka få isär luckan. Ta bort den här skivan, kapa den i rätt längd. Sen sätta på de här igen. Och sen försöka borra nya hål för gångjärnet. Och sen få på luckan. De allra flesta tycker att vi är dumma i huvudet. Och kanske jag också. Men nu är det för sent att ändra sig. Så nu måste vi bara helt enkelt få till det här. Så vi får börja med att mäta här. Sen såga en lucka och sen testa att det funkar på den här första luckan. Det här är det ni har. Annars så får vi se vad vi hittar på. Så här har vi luckan. Och i nuläget är den 60 centimeter. Och den ska vara i det här hålet 53,8. Där borta ska den vara ett annat mått. Så 53,8 det innebär här. Så det är precis under den här kanten. Så vi går väl ut och kapar där så får vi se vad som händer. Ja, så då är vi här ute i garaget och det är den här biten jag tänker vi ska kapa av. Och för att förklara återigen då, det sitter ju med träplugg. Och här sitter det så här. Så jag tror att hela den här skivan liksom på ett sätt skulle kunna delas i 1, 2, 3, 4, 5 bitar. Och det är det som är planen. Om vi kapar här kan vi förhoppningsvis dra isär dem för att sen få isär alla delar. Kapa av där vi inte vill ha och sen bygga ihop den på nytt med nya borrhål, nya plugg. Så håll till med. Ja, sanningsögonblicket här. Det är lika bra ni får med live. Här har vi den biten jag kapade av som jag vill kunna använda igen. Framförallt den här mittenbiten måste jag använda igen. Och här har vi luckan. Jag ska se om jag kan dra isär det här nu. Tyvärr sitter det som berget. Kanske man kan knacka lite försiktigt med någonting. Vi går in och ser ifall den passar. Vi får fundera. Som ni såg så lyckades jag slå av de här kanterna. Så jag behöver vänta tills jag kan få hjälp antingen av Felix eller Johan. Vilket innebär att ni nog inte kommer få se, i alla fall inte just nu, hur luckorna där uppe blir. Utan det kanske får bli ett avsnitt till med köket. Och vi blir inte färdiga just nu utan det får ta lite mer tid. Så att istället gör vi så här att vi hoppar till det jag har lovat med det här avsnittet. Nämligen att ni ska få se hur planlösningen i vårt hus ser ut.
Det är nämligen så att folk har undrat lite grann, hur ser det ut, vart sover ni, vart bor ni? Och jag förstår att det är svårt att hänga med i alla kameravinklar som blir. Så att vi avslutar den här videon här. Tyvärr kommer vi inte längre med köket och jag vill gärna släppa ett avsnitt så att ni har någonting att titta på. Och vi avslutar det helt enkelt med en planlösning. Hur det har sett ut, hur det ser ut just nu och hur vi vill att det ska se ut. Okej, så då tänkte vi skulle hoppa till det här med planlösningen och först rita upp en bild av hur det såg ut nere innan vi började. Och man kan säga att varje våning på vårt hus är ungefär 100 kvadrat. Och det har 3 väggar som går igenom hela huset. Och den här ritningen är inte alls exakt eller skanenlig nu, men ni får ett hum om hur det ser ut. Det är de här 3 väggarna som går igenom hela huset. Här kommer man in genom ett par dubbeldörrar. Och innanför här finns det en liten kallhall kan man säga med ett par dubbeldörrar till. In här en dörr in till det sovrummet. Och här finns en dörr och en dörr här som går ner till källaren, en trappa. Och här en dörr som man kommer in i köket, den vi har målat som ni har sett. Här borta har vi sovrum, Love. Här har vi en dörr och så sovrum Emil. Och där har vi liksom inte gjort så mycket. Men nu visar vi först då hur det såg ut från början. Så att då var väggarna så där. Här har vi ett vardagsrum. Vardagsrum. Här har vi en balkong. För att det är suterränghus. Och här borta när vi flyttade hit då, så var det en dörr där. Och sen var det en vägg här. Och så var det en toa här. Sen här var det ett rum utan fönster. Och var det en dörr där. Och så var själva köket här när vi flyttade hit. Och här var köksingången. Och då var det en dörr där och så var det en vägg här. Och så var det en liten dörr här, för här var det ett skafferi. Och i det här gamla köket så hade de, ungefär som vi har nu faktiskt, en bänkyta som gick här. Och här hade man spis eller vatten. Här hade man vatten och här var spisen. Och här borta stod kylen. Så ungefär så såg det ut i köket från början, kök. Och i hallen då så ser det ut så här att här i hörnet har vi en toa. Och här går trappan upp. Och här är dörren in till vardagsrummet. Så i stora drag såg det ut så där när vi flyttade hit. Det vi nu har gjort om då, när vi har börjat göra, det är att den här toaletten här kommer vi ta bort. Och istället så har vi ju byggt in här i Loes rum, tagit en bit så att det blir en tight liten toalett. Och så hittade vi ju en dörr här som de hade byggt igen. Så vi kommer använda den här gamla dörren här. Så att ett litet tight badrum med den gamla dörren. Och då försvinner det här toaletten som tar massa utrymme här. Så att det blir en större och rymligare hall. Så det är ungefär vad vi har gjort. Så här borta har vi inte förändrat så mycket. Här var det en öppning förut in till det här rummet från den här. Men nu har vi istället tagit den här dörren och flyttat dit. Så den dörren sitter här nu. Och som ni vet så har vi rivit den här väggen. Tagit bort allt här med toan och nu är det ju matsal här. Vi har satt in ett fönster här. Vi har satt in dubbeldörrar här. Och vi har tagit bort den här väggen. Så den är borta. Och vi har också tagit bort den här väggen. Så den är borta. Och vi har byggt igen den här dörren. Så den är borta. Och istället har vi satt dörren där. Och sen har vi satt in dubbeldörrar här. Par dubbeldörrar här. Så att man kan komma ut på en framtida altan som vi ska bygga senare i höst. Så att den här ytan har vi påverkat väldigt mycket.
här är det liksom, den här väggen är borta. Så att här är det ju, allt det här kan man säga nu är ett stort rum med en öppning här. Och istället för att ha spis och sånt här så har vi ju nu vårat skafferi här. Här har vi kyl och frys. Och sen har vi en köksö här. Och sen här har vi våran bänkyta. Likt den som den var förut. Men istället för dörren här har vi alltså dörren där. Så jag hoppas att det blev lite mer klart över hur det ser ut nu och hur det såg ut förut. Om vi då bara ska kolla lite snabbt på hur det ser ut uppe. Så återigen så har vi de här väggarna som går igenom här. Oj, nu blev det snett. Men uppe ser det lite annorlunda ut. Då har vi den här mittväggen här. Men här har vi en vägg här och en vägg här. Och sen har vi en vägg här och en vägg här. Och nu blev inte det här alls jättelikt som det ser ut. Men när man kommer upp för trappan här så är det en stor rymlig hall i vårt hus. Och den går nog ungefär så trappan. Och så är det ett räcke här. Här är en dörr in till vårt gamla kök. Så här var det kök förut. Som vi använde. En trappa upp alltså. Och här har vi en låda kan man säga. Allt här uppe i pärlspont. Här är en dörr upp till vinden. Här är en dörr in till vardagsrummet här. Här har vi ett framtida badrum. Men just nu så är det en garderob med våra kläder och mitt och Elinors lilla sovrum. Här har vi Livs sovrum. Och en kakelugn här inne. Och det här är inte så här lite som det ser ut, men här har vi ett sovrum till. Som just nu är Freds sovrum. Så att Fred har lika stort sovrum som jag och Elinor har sovrum och garderob. Och sen här har vi ett vardagsrum med dubbeldörrar ut på balkongen. Och sen här kan man gå in i köket och här inne är just nu mitt kontor. Och här borta kan man komma in från köket in på den gamla toan. Men just nu är det ingenting där. Så ser det ut uppe just nu med en stor rymlig hall med uppgång till vinden. In här kommer man in i vardagsrummet och via vardagsrummet så kommer man in i Livs sovrum. Här går alltså inte att gå runt. Här inne ska det inte vara sovrum och garderob, utan här ska vi ha ett badrum någon gång framöver. Så att den justeringen kommer vi göra här och då kommer den här väggen försvinna. Annars så kommer vi nog inte göra så jättestora ingrepp på den här sidan. Vi kommer att ha det här som mitt och Elinors sovrum. Och här borta kommer det vara kontor och sånt istället. Här är det en dörr. Och här har vi ju vardagsrum. Där det kommer få vara vardagsrum. Och här i köket så kommer vi göra den största förändringen här uppe. Vi kommer sätta upp en vägg här mellan rummen. Eller i mitten av det här rummet, likt där nere. Och ha en dörr här, en dörr här. Sen så ska den här väggen bort. Och den här väggen bort. Och då kommer Fred och Liv få ett varsitt stort sovrum. Så ja, här är ju balkong. Med utsikt över Kramfors. Så ungefär så ser det ut just nu. Och sen bara snabbt i källaren då är det ju samma sak igen med de här väggarna. Och som sagt, varje våning är ungefär 100 kvadrat. Men vi har ju inte allt uppvärmt i källaren. Men i källaren så har vi en lägenhet som är här. På de här två lägenheten. Och den är ju såklart uppvärmd. Här har vi ett förråd. Här har vi tvättstuga och gym. Men det låter bättre än vad det är. Det är verkligen inte något flashigt gym. Här har vi ett förråd som är gammalt pannrum. Och här inne är väl det roligaste rummet egentligen i källaren. Men just nu är det ett förråd. Men här står det en gammal bakugn som vi någon gång vill använda för att baka i.
Och här är ju då ingången till lägenheten. Eftersom att det är suterräng så har man en egen ingång på baksidan av huset. Så att så ser vårat hus ut.